God morgon allihopa. God morgon. God morgon och välkomna till veckans språkpromenad på lätt svenska. Jag pratar långsam svenska och promenerar. Och ni får skriva era kommentarer. God morgon. Idag är det lördag den 6 april 2024. Och det är april alltså. Man säger det aprilväder. En dag är det varmt. En annan dag är det kallt. En dag är det vår. En annan dag är det vinter igen. Igår var det mycket snö överallt. Nu är det bara några fläckar kvar. Det var mycket snö igår. I förrgår var det inte snö. Ingenting. Igår var det mycket snö. Idag är det bara lite kvar. Och det är 0 grader. Jag tror det är 2 grader varmt. Imorgon blir det 16 grader varmt. Enligt prognosen, okej? Okay? Jättekonstigt. Konstigt väder. Man säger att det är aprilväder. 25 grader i Nederländerna. Trevligt. Så det är 0 grader här nu. Idag. Och det droppar. Man kan höra att det droppar. Snön smälter. Igen. Igen. Och jag är i Sigtuna. Jag promenerar i Sigtuna. Ni får titta själva. Nej. Så. Där borta är det simhallen. Sigtuna simhall. Där kan man simma. Jag vet inte om det är öppet nu. Kanske, kanske inte. Men vi ska inte gå dit. Vi får inte filma där. Jag får inte filma där. Och vi ska gå åt ett annat håll. Vi ska gå ditåt och promenera. Titta här. Ett litet, eller ett stort växthus. Det här är ett växthus. Man säger att ett växthus är för växter. Det heter växthus. Men ibland kan man ha bord och stolar där. Och kan vända det som en altan, till exempel. I Sverige är det mycket bra att ha ett sånt här växthus. Då är det varmt och skönt där inne. Man kan ha värme. Och om det regnar eller om det snöar är det inga problem. Man kan träffa kompisar, man kan sitta och fika, man kan vara här. Jättetrevligt. Det finns blommor och det finns också, ser ni, det finns levande ljus här också. Ljusstakar. En ljusstake, två ljusstakar och levande ljus. Ett mycket trevligt. Och i taket hänger lampor. Lampor. Så när det blir mörkt kan man tända lamporna och det blir mycket mysigt. Det blir mysigt. Ja, växthus. Och sen snö i närheten. Ja, trevligt, eller hur? Där uppe kan vi se det taggar. Ser ni? Det är taggar. Jag tror att det är ett skydd mot fåglar. Så att inte fåglarna sätter sig där och bajsar på glaset på taket. Så det är ett skydd mot fåglarna. Det finns också en rök,
vad är det? En rökgrej. Man kan, om man röker, då kan man fimpa där. Man kan kasta sina fimpar där. Det finns också bänkar här ute, så om det är jättefint väder, då kan man faktiskt sitta ute. Jag ska kolla bara, jag ska känna om det är låst. Ja, dörren är låst. Så det finns en, man behöver en nyckel för att låsa upp. Ja, askkopp. Så, bättre. Mm-hmm. Jag har en sån här mikrofon. Och batteriet tog slut. Precis i början av liven. Okej, okay, ingen fara. Nu kan ni höra mig, det är det viktigaste. Okej, okay. Då blir det utan mikrofon idag. Jag får ladda mikrofonen hemma. Ladda batteriet. Vad står det? Till minne av Sigtuna skolan 1924-1980 och dess grundare Harry Kullberg för det tingarna, vad är det? Jag vet inte. Titta, här finns det snö. Ja, vinter är tillbaka. Vad trevligt. Vi saknar inte vintern. Vi saknar vår. Vi vill ha vår. Vi vill att våren ska komma. Men. Så som sagt, så imorgon blir det plus 16 grader. Jag vet inte om det stämmer, men det kanske blir plus 10 i alla fall. Det är säkert. Så våren kommer imorgon. Vi väntar på våren. Det här är en backe. Och vi går nedför backen. Det här är en backe. Man kan se att simhallen ligger uppe på en backe. Och nu ska vi gå nedför backen. Före detta elever. Ah, okej. Okay. Före detta elever. Då förstår jag. Skolan och elever. Kristina Ateljén står det. Det här är en ateljé. Och vi fortsätter neråt. Vi går ner. Här finns det bänkar där man kan sitta. Men inte nu kanske. Nu är det blöt. Bänkarna är blöta. Ser ni? Man kan inte sitta här riktigt. Vi får vänta tills det blir torrt igen. Här finns det en liten trappa, vi går dit. Jag har inte varit här, jag har inte promenerat här förut. Så det är första gången för mig. En gammal trappa. Ser ni? Trappstegen är lite slitna. De är inte nya. En gammal trappa med gamla trappsteg. Och det här är ett lite trasigt, sliten, man säger sliten. Den här trappan har använts eller stått mycket länge. Här är kanske det är en fotbollsplan säkert eller någonting. Där finns det mål, man kan spela fotboll. Och det finns också många träd. Jag tror att de här träden är äppelträd. De ser ut så. Ser ni där framme? Det kanske är kvar efter skolan och de har planterat lite träd. Eller körsbärsträd.
Eller äppelträd. Jag vet inte. Men titta. Där. Ser ni? Det är en knopp. Många knoppar. Så snart kommer blommor. Snart kommer blommor. Och träden kommer att blomma. De här träden kommer att blomma. Det kanske är körsbär. Körsbärsträd eftersom... Eller nej, jag vet inte. Det är ingen aning. Mm. Så vi fortsätter. Kolla här. Så söta. Det är ett litet... Det ser ut som ett litet hus. Men det är för fåglar. Man kan lyfta. Lyfta på taket och där kan man ha någonting. Eller, nej, det är inte för fåglar. Det ska vara... Eller jo, för fåglar. Här finns det några små hål. Och om man har frö där inne, tror jag. Och ramlar alla frö ut och fåglarna kan äta. Det finns ett liknande hus här. Vindlampa. Det här. Nej, jag tror det är för fåglar. Det ska vara det. Sen när man kan lyfta på taket. Och här kan man ha frö. Fågelfrö. Jag vet inte om det är speciella frö. Och fåglarna kan sitta här och äta. Det är trevligt. Fågelbord. Tack. Fågelbord. Fågelhus. Här var det någon som ville bygga snögubbe. Fågelholk. Fågelbord. Fågelbord, inte fågelholk. Eftersom fåglarna bor inte där. Fåglarna bara äter. Så det ska vara bord för mat. Det var någon som ville bygga en snögubbe eller en snögumma. Men har gjort bara två bollar. En, två. En stor boll och en lite mindre boll. Så kanske arbetet kommer att fortsätta idag. Hade lite bråttom. Här finns det en liten fikaplats. För alla grannar. För alla grannar som bor i det här huset. De kan komma hit på sommaren. Fika, dricka kaffe, äta något gott och umgås. Umgås, prata med varandra. Den här stolen är trasig. Den här stolen är trasig. Vad händer här? Jag vet inte. Den kanske ska lagas lite senare när det blir varmare. Så kan man laga den. Men den är jättefin. Kolla här. Den är så gammal och det är lite mossa här. Och den har växt gräset. Så stolen nästan sitter fast här. Gräset är överallt. Stolen har växt in i gräset. Titta, här finns det snö. Snön smälter och det droppar. Det droppar. Snart. Ser ni, snön är blöt. Ser ni? Blöt snö. Så det är på väg att smälta helt. Stolen från IKEA. Jag vet inte. Den här stolen har vält. Har ramlat. Så den ställer jag tillbaka. Så. Snyggt. Snyggt. Jag undrar om man kan, om det finns en stig eller en väg härifrån. Oj. Oj. Det finns en stig. Men jag tror inte om jag vågar gå på den stigen eftersom det är så blöt att det kan vara halt.
Här finns det, det står vyer från medeltidens Sigtuna. Det är något man kunde se. Det här måste vara kyrka, eller hur? Det är en kyrka. Och där är den gamla Sigtunan. Och där ser ni, det här är stora vägen. Eller stora gatan. Central gata i Sigtuna. Där man brukar promenera. Alla turister brukar promenera. Ah, men det är alltså härifrån man kan se. Titta, där är kyrkan. Där är kyrkan. Och där borta är Sigtuna. Så från den här platsen, det här är en plats med en utsikt. Utsikt över Sigtuna. Så man kan stå här och titta. Och det är jättefint. Det här är en stig, jag tror jag går. Titta, det ser ju helt okej ut. Hoppas att det inte är jättehalt. Annars ramlar jag. Annars kan jag halka och ramla. Men jag går försiktigt. Jag går sakta, sakta. Jag går försiktigt ner för backen. Jag går sakta, sakta ner för backen. Kälk. Man kan åka på olika höjder, exakt. På vintern. När det är mycket snö. Det är säkert så. När det är mycket snö, då kan man åka pulka härifrån. Det är trevligt. Bara det är en väg där. Det kan vara lite farligt. Man måste ha en vuxen med sig. Så om det är barn som åker pulka här, då måste man ha vuxna med sig. Så att vuxna kan kontrollera att allt går bra. Och att barnen inte åker ut på vägen. Det är en smal väg. Och bilarna inte åker så fort här. Det är kanske 30 km i timmen. Men ändå, det kan vara farligt. Så, nu är jag nere. Titta, där uppe stod jag. Och nu är jag nere, här nere. Hela Sverige, hela Europa tittar på mig. Ja. Fortsätter jag meditera? Nej, det gör jag inte. Jag mediterade i somras. Jag började meditera. Och jag tror det är så här semestergrej. Man kan meditera när man har semester. Det här är en lite bredare stig. Och där är det lite smalare stig. Men nu är vi nere i alla fall. Att meditera är bra. Lugnande. Men jag gör inte det. Jag hinner inte. Och jag glömmer. Ja, det är bra att meditera. Jag har kompisar som mediterar. Det är bra att inspirera varandra. Kolla här. En liten katt med jättefina ögon. Som små kristaller. Det är, jag kan tänka mig, titta, det är vit staket och en svart katt. Så att katten syns bättre. Och det är gräs här. Gräset är grönt faktiskt redan. Och lite snö. Varför inte? Så titta, katten syns bättre mot det vita staketet. Och jag tror att det är en påminnelse för alla bilister. Alla som kör bil, så ser de katten och kör försiktigt. För att om det finns katter här i närheten så kan de springa över vägen. Och när de springer över vägen då kan det gå dåligt. Det kan gå dåligt. Och man kan köra på en katt. Och det vill man inte. Och därför har man en sån här. Ser ni, man kan se katten härifrån också. Katten syns mycket bra. Och det är en påminnelse för alla bilister. Där är en skorsten. Och det kommer rök. Rök från skorstenen.
Det måste vara någon som eldar där inne. Jag tror det är en pizzeria som är där och de håller på att baka pizza. Här är det en förskola, en Montessori förskola. Vi kan titta, men titta vad jag har hittat. Jippi! Det är lite vårblommor, lite olika. Här är de här blåa blommor. De här är lila. Och de, jag tror de är gamla, eller så har de frusit. Fast nej, titta, den är jättefin. De är inte rädda för minusgrader. Och där finns det några gula blommor. Jättefint, eller hur? Så lite snö, lite gamla löv, grönt gräs och sen lite blommor. Man säger vårblommor. Vårblommor, det är blommor som kommer på våren. De kommer först. Montessori förskola finns i Tyskland. De finns nog överallt. Lite överallt i olika länder. Här kan ni se, det kommer också någon blomma här. Och här kommer det gula blommor. Här ligger det lite skräp. Ja, varför inte? Och här är förskola. Den här förskolan heter Elefanten. Ser ni? Förskolan, Montessori förskolan, Elefanten. I en gammal, nej vänta, så, gammal byggnad. En gammal förskolan vet jag inte om den är gammal, men byggnaden är gammal. Vänta, jag ska, så här ska det vara. Och där är det säkert för krokusar. Krokusar, det är lila och gula, va? Eller hur? Det här är förråd, förskolans förråd, tror jag. Jag vet ju inte. När man inte vet så kan man säga tror. Jag tror att det är ett förråd. Det har varit en fågel, en duva. Det finns många fåglar nu, man kan höra dem. Jag tror jag hör måsar. Och allt möjligt. Det låter faktiskt jättemycket. Jag vet inte om ni hör alla fåglar. Men det är många fåglar som sjunger och kvittrar. Här är en miljöstation för sopor. Metall. Restavfall. Här är det allt möjligt. Allt. Det som man inte kan sortera. Och här var det färgat glas och ofärgat glas. Man kan slänga i de två hålen. En duva. Diva, det är något annat. Där var det också ett förråd. Ser ni, det ligger material, byggmaterial och det ligger möbler där. Och här, det är baksidan. Där inne är det en pizzeria. Och här är baksidan. Det ligger ved. Mycket ved. De eldar och bakar pizzor. Det är ved och där är det kartonger som ska återvinnas. Där står det stolar. Nej. Där. Där står det stolar där borta, ser ni? Stolar som är staplade på varandra. Stolarna är staplade på varandra. Har du en riktigt bra kamin? Ja, det har jag faktiskt. Jag har inte visat, jag kan visa någon gång hemma hos mig. Vi har
köpt och installerat en kamin hemma. En kamin. Jag kan visa er hemma. Det är min mans dröm. Han har alltid drömt om en kamin. Och nu har vi en. Kolla här. Oj, oj, oj. Vi kan ta och slänga. Sortera där den ska vara. Det är en flaska. En tums flaska. Alkohol. Alkohol. 9 gram alkohol. Hur mycket procent är det? Står det? Procent. 4% alkohol. Men det är glas. En glasflaska. En flaska som är gjord av glas. Och vi ska sortera. Färgat glas. Det är glas som har en färg. Grön, brun. Det där är ofärgat. Ofärgat glas, ser ni? Det här är ofärgat. Det finns ingen färg. Och ofärgat glas. Jag slänger flaskan i det här hålet. Nu kommer det att låta. Så, bra jobbat allihopa. Nu har vi 200 personer har gjort bra. Vi har sorterat lite sopor, har slängt. Det här är förskolan. Titta vilken byggnad. Jag vill också gå i den förskolan. Mysigt. Stoppskylt för bilar. Alla bilar ska stanna här vid den här linjen. Bilarna måste stanna vid linjen. Och sen kör man ut härifrån. Man ska titta höger och vänster. Vi sitter vänster först. Och sen tittar vi höger. Där var det pizzerian. Det finns uteserveringen. Där EPA-traktor. EPA-traktor med ungdomar i. Pizzeria. Det finns en uteservering. Man kan sitta ute om man vill. Imorgon kanske vill man. Och sen man kan sitta inne. Där borta är den stora gatan. Där borta ligger kyrkan. Där borta ligger kyrkoruinen. Och vi går dit. Nu finns det inget övergångsställe här. Övergångsstället är där borta. Men jag vill gå över vägen här. Det finns inga bilar. Jag kan titta höger och vänster. Det kommer inga bilar, så jag går över. Vad är det för byggnad? Där, Sibylla tror jag det heter. Sibylla. Alkoholläsk eller liknande. Mm-hmm. Här kan man köpa pizza, man kan köpa hamburgare kanske, grill, pizzeria. En lite enklare variant, snabb mat. Stora gatan. Vi går dit. Där har jag aldrig varit förut. Jag har aldrig varit där förut. Den här skylten betyder att bilarna inte får köra in här. De kan köra ut, men inte in. Vi ska gå den vägen. Uff. Vad är det? Det är en sån här värmepump kanske. En jättestor värmepump för hela stora huset. Stefan har redan haft en grillfest utomhus. Men här får vi vänta lite tills det blir lite varmare. I Duved skiner solen från en blå himmel.
Aha! Vad trevligt! Och, men det är säkert jättemycket snö där, eller hur? Här är det lite snö. Vi har vår imorgon. Våren börjar nog imorgon, vi får se. Marie ska visa imorgon, så vi får titta. Titta vilken gård. Jättestor tomt. Jättefint. Och här... Är jag vilse? Nej, det är jag inte. Det är bara första gången här. Jag brukar inte promenera här. Det är så smala gator. Imorgon ska det vara 26 grader i Tyskland, ja. Kanske, här är det kanske i juli. Får vi hoppas också. Det är inte självklart. Ah, okej, okay. Vi går tillbaka. Jag går tillbaka. Och så fortsätter vi. Fortsätter vi neråt här. Vi går den här vägen. Längs de gamla byggnaderna. Titta, jag tror det är någon som... Nej, det är ingen som bor här, utan det är en sån här lokal. Eller jo, eller nej. Jo, det är en lokal. Fast det finns här... Nej, det kanske är någon som bor här. Jag vet inte. Ser ut som en lokal. Ja, det är en familj som sitter där. Förlåt. De här husen är bostadshus som här bor folk. Och jag tror inte de får renovera fasaden så mycket. De får inte ändra fasaden. De får bara renovera inne, men inte ute. Trädgårdsgatan, Malmgården, ett kvarter. Så. Och där var det också gamla hus till vänster. Sen är det en bil här, vägmätning. De mäter vägarna. Det är gamla hus åt vänster. Fortsätter ganska långt dit, så man kan promenera där också. Och titta runt lite grann. Och det är gamla hus till höger också, men vi går till höger. Så de får alltså inte renovera ute. De kan bara måla i samma färg, tror jag. Men de får inte ändra. De kan inte byta fönster. Eller de kan byta, men mot liknande fönster. Att de ska se ut på samma sätt. Fast nyare variant, kanske. Här är det en sjö, Mälaren. Och det finns en sån här strandpromenad. Man kan promenera ditåt och man kan promenera ditåt. Vi går ditåt. Vi går till höger. Ja, höger. Titta, här, där renoverar de. De renoverar utsidan, men det är bara kosmetisk renovering. De målar och byter plankor så att huset kan hålla värme bättre och inte släppa. De byter tak. Man kan se, de byter tak. Så det kan man göra, men inget annat. Och där borta bygger de också någonting. Oj, så är det så mycket bygg. Sen när det blir sommar, då kommer alla turister. Och då har de byggt klart här. Så de håller på hela vintern. Sen blir det bra. Titta. Saknar bibliotek. Ja, jag med. Jag tänkte gå dit idag, men sen tänkte jag, jag promenerar. Vi får ta det nästa gång. Titta vilka fina fåglar. De ser så... Är det måsar? Det kanske är en typ av måsar.
Mm. På sommaren kan ni simma i sjön. Ja, men det brukar vi göra, fast inte här i Sigtuna. Det finns lite längre bort dit. Där finns det en badstrand. Och så finns det många badstränder där borta också. Så vi brukar åka lite. Här kan man inte simma riktigt. Det finns ingen plats att leka och sola. Jag gillar att sola. Fiskmåsar. Jag fann det en and också. Två änder. Och en mås. Två måsar. Fiskmåsar. Titta, de sover kanske. Den där anden sover säkert. Jag ska inte väcka. Jag vill inte väcka dem. Sov gott. Okej. En cykelparkering. Med en gammal cykel som står här. Parkerat. Det finns ett lås på cykeln här. Så det är här. Det är låst. Cykeln är låst. Men den står här. Cykeln står här ensam. En papperskorg. Dricka vatten ur sjön. Nej, det går inte. Det går absolut inte. Gräsänder. Tärnor. Fisk. Ni är skrattmås. Ni alla är experter på allt. Jag går runt bara. Och ni guidar mig. Det är bra. Välkomna till Sigtunas äventyrsgolfbana. Och så finns det de här knapparna kvar. Håll ihop. Håll avstånd. 2 meter. Det är från coronatiden. De är kvar. Som en påminnelse. Om gamla tider. Det här är en golfbana. Minigolf. Man kan spela golf här. Med kompisar. Med familjen. Och här är det en kiosk. Där man betalar. Nu har vi stängt. Står det. Välkommen åter i maj. De öppnar i maj. Och det kostar 80 kronor för en vuxen, senior, 65 plus, det är pensionärer, barn och ungdom, 40 kronor, knattar från 0 till 7, eller till 6, 0 till 6, det är knattar, småbarn. Man kan också köpa glass här. Glass i den kiosken. Glass och biljetter. Med svarta huvud. Okej. Runstenen. Ser ni? Det ser ut. De har samlat här alla fina saker. Föremål och byggnader. Från hela Sigtuna. Och så finns det deras. Vad de heter. Vikingabåten. Båthuset. Vikingabåten. Vattnet var den bästa vägen på vikingatiden. Det är ungefär, det är vikingatiden. Och så här såg de ut. Tror man kanske. Jag vet inte. Vikingabåt. En krona. Vi ska gå runt alla här. En krona. Det står Kungastaden. Den här banan alltså här heter Kungastaden. Det här är en krona. En krona. Mynten. En mynt. Det är pengar. Det här är mynt. Och där finns det också mynt. Och det här är säkert kyrkoruinen. Kyrkoruinen. Och kyrkan. Maria kyrkan. Här står det tid. Från 1247. Maria kyrkan.
snyggt i miniatyr. Mariakyrkan i miniatyr. Sigtuna miniatyr, exakt. Koden, skannade just koden, en intressant promenad. Vilken kod? Den här koden. Aha, okej, kolla. Det är sant, det finns en QR-kod. Skanna koden för att läsa mer om klockstapeln. Då är det om den här. Klockstapeln. Skanna koden, läsa mer om klockstapeln och se film. Det finns också en film. Det där var superintressant. Det är från 1608. Denna kod. Okej. Besökte jag flera gånger. Sista gången var förra veckan. Ja, det är faktiskt jättefint när det är sommar här. Och alla träd är gröna. Och de ser ut som broccoli. Broccoliträd. Det är jättefint här. Och det är, ja, så där folk. Men ganska mycket, men ändå. Rådhuset. Från 1744. Också en kod för att, så det finns en kod, en QR-kod på varje skylt man kan skanna och titta en film och se en video. Det är samma sak. Läsa mer och titta på en video. Rådhuset. Rådhuset och där borta. Åh, kolla här. En kompis. Och en till kompis. Kompisen är fast i buskarna. Kommer du ut därifrån, kompis? Kvackar. Kvack, kvack, kvack. Okej. Okay. Ah, det är Stadshotellet. Stadshotellet, också jätte gammal. 1909, miniaturhuset. Kompis, ja, det är min kompis. Alla de är kompisar. Det här är Stadshotellet, det här är Sigtuna stiftelsen. Jag ska åka dit kanske den här veckan. Måste hämta en bok. De har ett bibliotek jag måste hämta. Nej, det är inte anka, det heter en and. En and, många änder. Och det där är fiskmås som skrattar. Nej, skrattmås. Eller, vad var det? Vad var det? Ska jag scrolla tillbaka? Nontamås. Skrattmås, ja. Skrattmås och änder. Anka är vit. Anka, de är vita ankor. Och de är vita. Det är en toalett där. Toaletten är gratis, eller hur? Toaletten är öppen mellan 6 och 19. Övriga tider hänvisas gäster till toaletten vid bussterminalen. Cirka 150 meter. Bussterminalen till vänster. Där borta finns en busstation eller hållplats. Där finns det toalett och det är gratis. Anka, and, en and, en and, änder, en and, många änder. Här är ett café, Strandvillans café. Här brukar det sitta folk, när solen skiner såklart, så är det fullt här. Det är svårt att hitta en plats. Det är fullt här. På det här kaféet. På sommaren. Eller på våren. När det är. När solen skiner. Och det finns också en uteplats bakom kaféet. På deras lilla gård här. Här finns det också. Det finns också en sån här. Oj. Tak eller skydd. Regnskydd. Mm. Här brukar folk samlas när det är midsommar.
kanske när det är jul också någonting här. Men det är en plats där man firar midsommarafton. Mycket folk. Och där i mitten ställer man midsommarstången. Midsommarstången, det här stora korset med blommor och sånt. Ser ni? Och här på vinter så står det en gran. Det är en plats för midsommarstången. Och för en julgran när det är jul. Jättefint och trevligt. Där kommer bussen och det är busshållplats. Och där finns den andra toaletten. Som de har skrivit att man kan gå dit under andra tider. Ser ni, det är ganska tomt här. Det är tomt på folk. Det är lördag, det är morgon, det är kallt. Det är inte så många som promenerar. Det är bara de som måste vara här. Måste gå till kiosken. Måste gå till ICA och handla. Det är inte så många turister. Brevlådor. Eller postlådor. Pressbyrån. Pressbyrån brukar man köpa kaffe. En bulle. En smörgås kanske. Om man är på språng. På språng om man kanske är hungrig och ska åka buss. Måste ta en macka snabbt. Här finns det en toalett. Och det står att den kostar. Toaletten kostar. Man ska betala med kort. Den kostar. Hur mycket? 5 kronor. Toalett kostar 5 kronor. Människor sover. Ja. De kanske sover. Det är bara vi. Vi som är vakna. Sover inte. Så pressbyrån. Man köper kanske dricka, kaffe, tuggummi, en glass, en dryck, energidryck. Ser ni frukost, frukostbuffé. Ta 2 eller 3 från vår frukostbuffé och betala 45 kronor. Så man kan ta 2 saker för 45, 3 saker för 65. På Red Bull är det är energidryck. Det är åldersgräns, så man får inte köpa en energidryck om man är 14 år till exempel. Korv med bröd, det klassiska. Där var det några cyklar parkerade också. En frisörsalong. Det är några som sitter och klipper sig där. Färska räkor. 199 kronor kilo. Och bönor. Ekologiska. 3 för 40. Det är lite annonser för olika... för olika saker som man kan köpa på, inte rea, men vad heter det, erbjudande. Här är det en klädbutik. Man kan köpa kläder, sportkläder, brödbutik. Man kan köpa bröd, bageri, brödbutik. Caféer, restauranger, allt är öppnad eller stängt, jag vet inte. De håller på att öppna, tror jag. De kanske öppnar 11:00. Det är lugnt. Här är Sigtuna. Och vi väntar på våren. Titta. Vi väntar kanske nästa vecka. Hörrni, vi kan jämföra nästa vecka. Jag kan komma hit nästa vecka så får vi se. Åh. Oh. Sötis. Titta.
att de slår ut. Man säger att de slår ut snart. Kolla här. Det är en nyckel. En gammal nyckel som hänger här. En nyckel som någon har tappat. Någon person har tappat sin nyckel. Och en annan person har hittat nyckeln och har hängt den här på busken. Så om det är någon som har tappat, ni som kanske tittar från Sigtuna, om det är din nyckel, kom och hämta. Den hänger här vid, vad är det, affären. Nej, mitt emot, man kan säga mitt emot prick. Prick, det är restaurang. Så mitt emot prick hänger en nyckel. En glömd, en tappad nyckel. Det är jättefint. Jag brukar gå och titta där. De har en jättefin gård. Så. Men vi fortsätter. Knopparna slår ut. Ja. Så det är viktigt att det inte blir minusgrader. Blir det minusgrader så kanske fryser de ihjäl. De fryser ihjäl, säger man. Fryser ihjäl när de försvinner. Kolla här, vilken vi. Den här, den där ska inte vara där, eller hur? Ett hjärta och rådhus. Den där, nej. Så kanske. Så, titta. Rådhuset inne i hjärtat. Någon från 1800-talet. Ja, nyckeln ser gammal ut. Nyckeln, bestämd form. Nyckeln ser gammal ut. Ah, vad är det? Områdeskarta. En karta. Ett område. En områdeskarta. Finns i olika färger. Vad betyder det? Projekt. Projekt Stora gatan. Stora gatan stängs av. De ska stänga gatan sektionsvis under angiven tid för respektive etapp. Så det betyder från 4 mars till 26. Den gröna stänger. Den där stänger. Men nu är det april. Från 2 april till 24 april. Den gula stänger, men var är den gula? Var ligger det? Det finns ju ingenting här. Det är ingen som har stängt någonting. Det kanske de öppnar under helgerna. Kanske. Jag vet inte. Så ni som kommer hit som turister, kolla. 17 maj till 11 juni stänger de en liten bit. De gräver. De gräver här. De vill hitta olika saker. Det är de, vad heter det? Arkeologer. Arkeologer tror jag de heter. Arkeologer. De vill från museet. De vill hitta gamla saker, gamla grejer från gamla tider. Titta, det är en, vad heter det, lypsyl, läppbalsam. Någon har tappat sin läppbalsam för läpparna. Kreditkort förra veckan. Inte här i Sigtuna, annars hittar vi. Jag kan hjälpa dig att hitta här. Här hittar vi allt. Vi går så sakta. Vi ser allt. Klockan, vad är klockan? Ah, 5 i, men det är ingen fara. Vi har 5 minuter kvar. Det här huset, kontaktcenter i Sigtuna. Och där kan man fråga, man kan hämta karta över Sigtuna. Man kan, det är turistcentrum.
turistcentrum. Och här är det lite påskfärger. Påsk. Det här är påsk. Förra helgen var det påskhelg. Men det här är blommor. Blommor som man kan plantera ute faktiskt. Jag är inte så duktig på att plantera. Allt försvinner. Alla mina blommor dör. Det här är en ormhasse. Det är alltså en del av en buske. Kolla. Det finns också knoppar här. Ser ni? Hur kan det vara så? De har klippt den här grenen. Man brukar dekorera sina hem med sånt här. Okej. Klassiska tandbrunn. Arkeologer undersöker Sigtunas historia. Ja, de har hittat något också. I tidningarna har de skrivit att de har hittat redan något. Jag vet inte vad. Jag har inte läst. Jag har sett bara att de har hittat. Här, trollhasse. Hassel. Varför står det orm? Ormhasse. Trollhasse. Titta vilken byggnad! Ja, det är bara... Man kan bara komma hit och titta. Det här är så gammalt. Ser ni? Och fönstren, de är inte raka. De är sneda. De är så här. Inte rak utan snett. Och jättegamla. Och alla olika. Här är det ett sånt här fönster. Där är det ett annat fönster. Lite olika. Läser jag tidningar varje dag? Nej, det gör jag inte. Grejen är så här att här i Sigtuna så får man en tidning hem varje vecka. Eller varannan vecka. Man får en tidning i brevlådan. Och den tidningen brukar jag läsa. Klockan ringer. Det är en tidning som vi får i brevlådan varje vecka eller varannan vecka. Varannan vecka betyder varje andra veckan. Mm. Titta! Det är en speciell känsla. Man går här. Vi går här nästan varje, nej inte varje, men ganska ofta promenerar jag här en timme. Men det är fortfarande jättetrevligt. Man blir aldrig trött på det här. Nu får ni titta på mig lite. Jag hoppas att ni, jag vet att ni tycker om sådana promenader. Finns inga bilar. Springer upp. Så. Men jag hoppas att den här promenaden tyckte ni också om. Vi får jämföra vädret och allt det här, naturen, kan vi jämföra nästa vecka. Vi kan kolla. Så imorgon blir det plus 16 grader som sagt. Så vi får se. Nästa vecka blir det massor med blommor. Gröna blad kanske. Vi får se. Okej, hörni. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Ha det så bra. Ha en fin helg. Ta hand om varandra. Och hoppas vi ses nästa vecka. Samma tid. Samma plats på YouTube. I alla fall. Hej då! Ha det så bra! Tack för idag! Hej då, hej då! Vart ska jag trycka dig? Hej då! Nej, vänta. Så, nej, inte. Så.